Hej och välkommen till ESI Garden, en kanal som handlar om trädgård och gräsmatta. Idag så ska vi göra en liten applicering av flytande näring till gräsmattan. Och då har jag valt ferrisol järn. Det är alltså en produkt som innehåller både kväve, jag tror det är 15% kväve i den, och järn på 6% ungefär. Och den här produkten, den färgar inte av, alltså när man går i gräset så blir det inte fotspår och sådär, vilket är, tycker jag, väldigt bra. Produkten lurar alltså in järnet i plantan med hjälp av kväve. En bra produkt tycker jag, och det gör att gräsmattan blir starkare och blir mer grön. Jag kommer blanda detta med en som heter Turf Complex. Det innehåller alltså humus och biosemulanter, vilket gynnar alltså de små liverna, om man säger så, mikroorganismerna i jorden, vilket gör att gräset kan ta vara på energin som finns där, helt enkelt. Jag kommer blanda en drink bestående av dessa två. Och jag kommer bli en deciliter av varje per 20 liter. Och varför just den uppdelningen är ju det att jag kommer gå sakta med den här maskinen så att den nästan dränks ner i jorden. Så det är tanken idag. Så vi tar en deciliter av varje i tanken. Ja, just det här med att man lägger ut biostimulanter, det är det att man ska liksom bibevara liksom mikroorganismerna i jorden. Och det här behöver man göra fler gånger än en gång, utan man får göra ett program. Och i detta fallet så kommer det vara program på ungefär 2 veckor, intervaller då. Och då stärker man egentligen helt enkelt plantan och mikroorganismerna i jorden. Så att det är väldigt bra. Få en friskare och bättre gräsmatta. Så, nu har vi då sprayat gräsmatta med den här blandningen, och ska du göra det själv så kontakta säljaren av medlen och fråga var eller vilka du kan blanda så det inte händer någonting. Och sen följ rekommendationerna som är på förpackningen, så att då är du säker. Ha ett litet inslag på detta, och som sagt, skitroligt att du var med och tittade. Och vi syns i nästa video. Ha det bra! Hej då!